Välkomna till Wow Kids Show 2! Hur mår ni allihopa? Är det bra med er? Yes, vi har med alla! Husky, kom igen nu! Kul att se er allihopa, hoppas det är bra med er. Alla ni där hemma, hoppas ni också suttit er ner nu med alla era vänner, för vi ska ha det grymt kul idag, eller hur? Ja! Ja! Klart vi ska ha! Yes! Kul att se dig, Husky. Det var så länge sedan jag såg dig. Har du gjort någonting? Det känns som att du har gått ner i vikt. Ja, du har gått ner i vikt. Nice! Är det sant? Okej, okay. Kul! All right, som ni säkert har förstått så är det lite nytt tema nu den här dagen. Och temat som vi har är att vi ska drömma stort. Stort. När man säger drömma stort så innebär det att tänk dig vad du skulle tycka är nice. Men tänk dig det ännu mer. Ännu mer. Husky, när du var ung, vad var din dröm? Ah, du ville bli en fotbollsspelare! Ah, okej. Okay. Men får vi se då? Ja, det var ju bra. Du har ett talang. Du får säkert spela i hundligans elitserie. Det är asbra. Men det är någonting så fantastiskt för att vi har... Ja! Exakt! Precis! Så det här är någonting som kommer vara otroligt kul. Vi kommer prata om väldigt intressanta saker idag. Vi har också en väldigt intressant gäst som ni kommer få se. Och vi kommer även få träffa på testpatrullen idag. Och det är något som kommer bli otroligt spännande. Men jag känner så här att vi behöver komma igång lite grann här. Så att, vad sägs som att vi kör en tävling? Ja! Ja, tävlingsdags! Ja! Vi kommer köra 2 mot 2. Så ska vi se. Om vi väntar lite här. Så kommer vi ta ut 2 stycken som ska vara med. Så vi kör, ni två får vara ett lag. Ni två får vara ett lag. Kom. Kom. Ja, kom. Här. Och så kör vi... Charlie får vara med. Och så kör vi... En som inte har varit med förut. Vi kör du. Kom. Kom. Okej. Okay. Men du får vara med nästa gång säkert. All right. Så nu kommer vi hit. Och Husky, du får inte hjälpa folk. Jag vet att du brukar vilja fuska ibland. Men det ska vi inte göra den här gången. Så det är jätteenkelt det vi kommer göra. Det vi kommer göra helt enkelt är att ni har fått de här lådorna här. Och här har ni en låda. Och här i så ska ni bygga ett torn som är så högt som möjligt. För vi vill ju drömma stort, eller hur? Så målet är att vi ska bygga ett torn som är typ lika högt som ni är, okej? Okay? Jag kan ännu. Grymt, då kanske du vinner. Då ska vi få se. Så att ni kommer få använda de här och ni har ungefär 3-4 minuter på er, okej? Okay? Jag kan typ bygga från hela jorden. Jättebra! Och vad är ni ska göra då medan de här bygger? Heja! All right? Så nu hejar vi på dem. Och så kör vi. Klara, färdiga, kör! Och så försök att jobba tillsammans. Hjälp varandra, hjälp varandra. Kom igen nu! Det är bra, Husky, att du hejar på dem. Men du måste heja på dem också. Kom igen nu! Bra jobbat! Bra jobbat! Snyggt! Det här blir jättehöga torn ju. Men försök att bygga tillsammans istället. Försök att hjälpa varandra så ni kan bygga ett torn tillsammans. Ni klarar, men det här ser ju nästan ut att kunna bli högre ju. Är det här vi vill ha det? Heja! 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 Kom igen nu då! Det ser bra ut alltså. Det här kan bli väldigt högt alltså. Kom igen allihopa. Det ser ut att kunna bli ganska jämnt ändå. För den här är väldigt stabil och enkel. Men det här kanske blir bättre. Ja, nu började bygga om här. All right, okej. Okay. Nej, ni måste samarbeta. Det blir bättre. Okej, nu får ni sätta er, ni får sätta er.
inte. Ja, det är snart klart. Det är 10 sekunder kvar. Det är 10 sekunder kvar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Slut! All right. Som det ser ut så var det väldigt likadana ton här. Så det återstår att se vem som blir vinnaren. Ja. Nu kollar vi. Oj. Lika högt. Det här blev en... Husky, vad tror du? Du får mäta där lite. Du får vara domare nu, tror jag. Jag vågar inte riktigt svara på den här. Se, vi måste mäta lite. Ja. Vi har tyvärr en, eller vi har en vinnare. Det är inte tyvärr, vi har en vinnare. Och vinnaren är den här. Så vi har en vinnare! Och det är ni! Wow! Grattis! Kolla, jag hade vunnit också, kolla. Oj, oj, oj! Och då får ni ett pris såklart. Två! Ja, det är du, det är du! Ja, det är du, det är du! Grymt, en varm applåd för den som var med! Yes! Och nu har det blivit dags för testpatrullen. Så kolla in i skärmen. Testpatrullen! Hej allihopa, det är vi som är testpatrullen. Idag har vi gjort en hinderbana till Valentino. Han ska plocka upp alla flaggor medan han inte ser någonting. Vi ska leda honom genom en walkie-talkie. Han har en och vi har en. Nu så låt oss börja. Okej, vi vill att du ska följa med att gå rakt fram. Stora steg. Nej, visst var Valentino duktig alltså, men problemet är att han är riktigt snurrig nu efter att han har haft luvan på sitt huvud hela tiden. Men vi ses nästa vecka. Hej då! Tack så jättemycket testpatrullen. Jättekult det ni gjorde, verkligen. Det är ju lätt någonting vi ska testa, eller hur Husky? Självklart kommer vi använda dig då. Det är du som får stå ut för allting, absolut. Men det är för att du klarar av det, du orkar det. Så det är inga konstigheter. Men nu har vi kommit att det är dags nu. Nu ska vi minsann kolla dagens bibelvers. Nice, eller hur? Så let's go! Låt oss kolla. Veckans bibelvers. Vad har vi? All right. Jag läser högt för er så att ni hör. Mina tankar är inte era tankar. Och era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Liksom himlen är högre än jorden, är mina vägar högre än era vägar. Och mina tankar högre än era tankar. Och nu kanske ni hör att jag säger tankar, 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 vägar, vägar, högre, upp och ner. Men det är ganska enkelt det vi får sagt. Det är att det du många gånger tänker, det du många gånger önskar, så har Gud planerat någonting som är så mycket större och så mycket mer bättre för dig och för din familj. Ibland kanske man tänker så här, men jag skulle vilja resa till ett land i en strand i en vecka. Men då kanske Gud skulle kunna tänka, men du ska få vara där i 3 veckor. För det är så Gud vill
Och det är så Gud har tänkt ut för oss. Att Gud vill att vi ska drömma större än det vi någonsin har gjort. Men nu ska inte jag vara den som pratar, för det finns en annan person som vill berätta en historia för er. Och nu är det dags för vår storytime med Storyteller. Idag vill jag berätta för dig om en man som heter Abraham och hans fru Sara. Abraham, han var en gudsman och han älskade Gud och han var rik och han hade många, många tjänare och djur. Han hade allt man kunde önska sig. Men Abraham, han hade ett stort problem. Han kunde inte få några barn. Han hade hela sitt liv önskat sig ett barn. Men nu var både han och hans fru Sara för gamla. Och det var för sent. En dag kom Gud till Abraham och sa: "Jag är din Gud, Abraham. Lyd mig och lev som jag säger att du ska leva. Jag ska resa upp dig till att bli en far till ett mäktigt folk. Och du ska inte bara bli far till ett folk, utan till många. Abraham, se stjärnorna. Se stjärnorna. Så många ska dina barn bli. Lita på mig." Då föll Abraham ner på sina knän. Så sa han: "Herren." Han skrattade nästan till sig. "Ska jag bli far? Jag som är 100 år gammal och min fru, hon är ju 99 år." Då svarade Gud: "Sara, hon ska få en son. Och du ska få kalla honom Isak." Tiden gick och vad skulle Abraham tro? Han var för gammal och så var även hans fru Sara. Skulle han lita på Gud? Eller var det för sent? Men en varm sommar eftermiddag, när Abraham satt under tältet, så la han plötsligt märke att det kom några. Och han skyndade sig för att möta dem. Och han välkomnade dem. "Mina herrar," sa han, "gå inte längre. Stanna här. Vila i skuggan under träden. Medan jag hämtar vatten så jag kan tvätta era fötter. Och ni ska också få lite bit mat av mig. Stanna här ett tag innan ni fortsätter på er resa." Och männen, de svarade: "Det blir bra. Vi stannar." Då sprang Abraham tillbaka till tältet. Till Sara sa han: Sara, skynda dig. Baka några brödbitar. Använd det bästa mjölet. Och se till att det räcker åt alla tre." Då sprang han till hjorten och valde ut en fet kalv. Och sa till tjänaren: "Skynda, slakta den." Han dukade upp fort och tog fram både ost och mjölk och den stekta kalven. Och medan männen satt och åt så stod han bredvid dem under träden. Barnen, det var här Abraham förstod. Han förstod att det var någonting speciellt med de här tre männen. Och han förstod att det var Gud som var på besök. En av männen frågade: "Var är din fru Sara?" Abraham svarade: "Hon är i tältet." Då sa mannen att det Gud hade talat: "Nästa år ska du och Sara få en son." Och du vet, Sara, hon lyssnade vid tältöppningen bakom. Hon satt och lyssnade. Och när Sara hörde att mannen sa, så började hon skratta lite tyst för sig själv. Och tänkte: "Skulle jag, en kvinna så gammal, kunna få ett barn med en sån gammal man som Abraham?"
frågade mannen Abraham. Varför skrattar Sara? Varför sa hon att hon var för gammal för att få barn? Finns det något som är omöjligt för Gud? Och vet du vad som hände nästa år? Nästa år så fick Sara en son. Och Gud, han hade gjort exakt det han hade lovat. Sara blev med barn och trots att Abraham var för gammal för att få en son fick de det precis i den tiden som Gud hade sagt. Och vad skulle han heta nu igen då, barnen? Ja, Abraham, han kallade honom Isak. Och Sara sa, Gud, du har låtit mig skratta av glädje. Alla som hör detta ska få glädjas med mig. Och vem skulle ha kunnat drömma om att jag någonsin skulle ha kunnat få ett barn? När Abraham tog sin lilla son i famnen så mindes han det Gud hade sagt till honom. Och han vet vad han gjorde. Han tittade upp mot stjärnorna. Han tittade upp mot stjärnorna. Och än en gång hade Gud lovat. Han hade behållit det han hade sagt. Att ingenting är omöjligt för Gud. Barnen, kom ihåg nu. För Gud är allting möjligt. Du kan lita på honom. I allt som du går igenom, du kan lita på honom. Och om du är med i en omöjlig situation, så kan du säga, för Gud är ingenting omöjligt. Och vet du vad vi ska göra nu? Vi ska be tillsammans. Och du kan be med mig. Så när jag ber så kan du få be efter mig. Och du kan faktiskt lägga din hand på ditt hjärta så här. Ja, precis så där. Och du kan be. Tack Jesus. Att jag kan lita på dig. Att du aldrig sviker mig. Att du håller det du har lovat. Att ingenting är omöjligt för dig. Tack Gud. Amen. Wow, tack så mycket för den där historien. Visst var det intressant? Visst var det intressant? Jättespännande att höra hur Gud verkligen håller vad han lovar. Och det är det som vi ska lära oss av den här historien. Att när Gud säger någonting, när han lovar dig någonting, så vet du att du kan lita på det. Vi vet att det han säger, det kommer att ske. Och därför kan vi alltid ta det lugnt, oavsett vad som händer i livet. Nu är det dags för att kunna ha det lite kul. Vi ska ha lite party, så nu ska vi bjuda in Rapp Isak! En stor applåd för Rapp Isak! Okej, alla bara kom hit! Välkomna, ni som är där hemma, ställ er upp och låt oss tacka Gud. Bara ta en plan och hopp för vårt framtid, okej? Okay? Kom igen, dansa! Woo! Yeah! Kom igen nu! Ni där hemma också! Försök och häng med! Och mina tankar är inte era tankar, era vägar är inte mina vägar, säger Herren. Liksom himlen är högre än jorden är mina vägar högre. Tack så jättemycket för att ni kollade idag. Glöm inte att gå in och kolla wowchurch.com. Och så ses vi nästa vecka. Enjoy life. Hej då allihopa. Hej då.
tack för att ni har följt med oss idag. Det var så kul att ha er här. Glöm inte att om ni går in på wowchurch.com under fliken Wow Kids så kommer ni kunna finnas massvis med pyssel, knep och knåp och annat skoj som era barn kan roa sig med. Och är det så att ni lägger ut någonting så följer vi jättegärna detta. Så glöm inte att tagga Wow Kids Show 2 och Wow Church. Vi är så glada att ni har varit med idag och vi vill bara att ni ska ha en så underbar vecka. Hej då! Hej då!